Toshibas monter är stor men inte lika megastor som Panasonics eller Sonys. Kanske för att man inte bör ha plats för några Blu-ray-spelare här inne. Istället är det bärbara datorer, minnen och hårddiskar, men framförallt uppskalande DVD och platt-TV som gäller. Rexas XV-serie har blivit lite uppdaterad. Nu kommer det också 46-tummare och 52-tummare. I oktober kommer de och 52-tummaren kommer att kosta ungefär 2000 euro. Rexas RV-serie är nästa steg i Toshibas sortiment. De här skärmarna har också 100 Hz. 37, 42 och 46-tummare kommer i oktober. 46-tummaren kostar ungefär 1900 euro. Toshiba satsar också på miljön och har en 0-watts-vision. Nästa år kommer de första skärmarna, tv-modellerna, som drar 0 watt i standby-läge. ZF-serien är Toshibas första platt-tv med uppskalningsfunktionen Resolution Plus. Det är platt-tvs motsvarighet till XDE och ska också ge en nästan HD-känsla. På den här slingan som Toshiba visar ser man en liten skillnad i kontrast och färgdjup. Men det är ingen wow-känsla direkt. ZF-serien kommer i 40 och 46 tum. Här är äntligen Toshibas omtalade DVD-uppskalare XDE500. XDE står för Extended Detail Enhancement. En första titt ser faktiskt ganska lovande ut. För 1500 spänn kan det kanske bli en tillfällig utmanare så länge Blu-ray-spelarna kostar över 3000 spänn. Det var det göttaste från Toshibas monter. Nu drar vi vidare.